up yet. Pesata de meu no. Bildo meon ma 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 han är där någonstans. Jag tror jag fick en bra bild. Nej, han är bakom hyllan där. Tror mer på besatta det med eller? Aj! Hoppla! Det här med besatta demoner och spöken är inte samma sak. Kolla, han är där! Jag såg honom! Jag är där för mitt fokus. Mitt fokus blir inte bra på kameran. Det är för att det är för mycket andeväsen i vägen.
Well, you're the Balkan man. It is of your family. You're a Kalmar man. It is. Thank you. Very much. Jag är kameraman, så du får gå före. Folk vill se. Jag vet, men du är rädd. Vänta. Vi ska vara här. Kolla, vi kan titta med mig här. Men du måste locka fram demonen där borta. Han tittar på mig. Nej. Jag är kameraman och du är den som alla vill se vad som händer. Jag ska bara fånga de fina bilderna av dem. Inte rita dem. Thank you.
Piss. Det blir noen har gjort litt sånne markeringer. At det hans hjem. Vi inkrykter på hans still. Han vil ikke ha oss her. Derfor gjør jeg sånne her marken. Som skal skremme oss. Mm-hmm.